Hallå kompis, det är Borosland här och idag när jag vaknade fick jag en sjuk idé. Jag tänkte jag ska ha en challenge på min kanal, det ska vara något riktigt, riktigt svårt. Och vad är inte svårt att försöka vinna en match i Division 1 med en hand? Och visst, jag är duktig, jag har ett sjukt bra lag, men det här ska inte vara möjligt. Visst, om det hade varit Division 10, möjligtvis ja, men en hand i Division 1, är det möjligt är frågan. Jag har aldrig provat, idag ska vi få se. Men det finns en liten twist för att göra det här lite mer spännande, och det är att sista 10 minuterna, alltså från 80:e minuten och framåt, så får jag gå tillbaka till ett tvåhandsgrepp. Och den här lilla twisten har blivit inspirerad av Matt Paddax faktiskt, som är en väldigt duktig svensk FIFA-youtuber, och hans länk har också lämnat i beskrivningen nedanför. Alltså 80 minuter med en hand, sista 10 med båda händerna, Division 1. Kan vi klara en vinst? Och här ser ni också att det här är inget skojeri. Det här är alltså Division 1. Vi har alltså en match, en vinst sen tidigare i Division 1. Och ja, jag har ju spelat såklart fler säsonger, men just på den här säsongen har vi en vinst. Och nu går vi alltså in på play match här. På engelska, spela match på svenska. Ni kan det här. Okej, laget ska vi också kika. Som ni ser, det är ett väldigt, väldigt bra lag. Men vad gör det när man har en hand i frågan? Visst, vi kan försöka oss på kanske några långskott här med våra Team of the Year-spelare. Men frågan är, hur ska vi försvara? Hur ska vi försvara det här? Okej, då kör vi. Jag hoppas verkligen att det här är en sopa. Kom igen, Bayheart. Vi fixar direkterna först. Preston Historical. Då kör vi. Kom igen, en hand. Handen här uppe hela tiden. Okej. Ett ganska kasst lag faktiskt. Det var trevligt att se. Okej, då kör vi. Då kör vi. Titta. Ett passningsspel. Passningsspel kommer funka perfekt. Det enda jag behöver är mitt lillfinger att passa och pekfingret att röra. Nej, men vad fan. Det här var inte bra. Det här var inte bra. Nej. Det här är verkligen, verkligen inte bra. Och han gör mål direkt. Om du bara visste, Mr. Bayhurt, vad jag går igenom just nu, så hade du inte firat med den målgesten. Det här var svårt. Det här var riktigt svårt. Jag kan inte försvara. Hur ska jag försvara så här? Det viktigaste är att jag kan skjuta och tackla. Ja, det var ju perfekt passning. Nej, det går inte att... Det går inte. Det här går inte. Det är, alltså man måste hitta tekniken. Alltså hade jag haft 2-3 matcher på mig och kunnat öva in den tekniken, så hade det varit en annan femma. Men det här är svårt. Det är till och med svårt att fixa laget. Nu kör vi Ronaldo. Nu kör vi, titta på det här. Bra där. Tiki-taka. Skott på mål, statistik. Bra Alonso. Bra, jag börjar komma igång här. Nej men vad fan. Kom igen. Nicka hem den. Bra försvarat. Nu kör vi kontringen. Pistolero. Du springer Pistolero. Kom igen Pistolero. Titta på Pistolero. Så kör vi inlägg. Mot Marcelo. Ronaldo nickar. Det var riktigt, riktigt nära. Det svåra är att löpa. Jag kan inte löpa defensivt. Det är det här som är det svåra. Bra, nu kör vi kontring. Kontring. Jag kom åt fel knapp. Jag känner inläggen är starka. Nej. Det. Försvarsspelet är det svåra, utan tvekan. Att försvara de här genomskärarna är i princip omöjligt. Tack vare att jag inte kan byta gubbe. Vad är ett meme på? Det roliga dock är att han tror att han är bra nu. Han tror att han kan vinna mot Borås Legend. Att han kan utklassa Borås Legend. Vänta bara till 80:e minuten. Kan jag hålla 2-0 till 80:e dock är frågan.
Eller kan vi göra mål tills dess? Kan vi få ett mål till 80? Snälla. Kom igen, jag behöver målet. Men nej, det var helt fritt. Inlägg Ronaldo. Ronaldo, det är mål! Det är mål! Titta! Cristiano Ronaldo, och det är inläggen som är så viktiga för mig just nu. Alonso kommer loss på kanten och Ronaldo, där är Timothy Ronaldo, och jag kan inte ens göra inläggsmål med två händer, och jag gör det med en hand. Kan det här vara ett vinnande koncept i Weekend League, att slå inlägg med en hand? Men vi är med i matchen. Det här är inte över än. Frågan är dock, kan jag försvara? Det är det som är den stora frågan. Kan jag försvara? Kom igen. Bra. Nu kör vi. En till kontring. Ronaldo. Kom igen, du är snabb. Försöker göra en dribbling där. IQ sådär. Det är frispark, okej. Okay. Men. Blir blockad. Domaren. Ronaldo igen. Det där är nära. Vi är faktiskt med i matchen fortfarande, men frågan återstår fortfarande. Hur kan vi försvara oss bättre? Hur kan jag hitta en bättre teknik att försvara med en hand? För just nu så går det fruktansvärt dåligt att försvara, för jag kan inte löpa. Sokratis löper inte. Gönul. Du har den Sokratis. Du har den, bra Marcelo. AI försvarar perfekta. Det här är skitjobbigt. Nej, jag får kramp. Löp. Bra Boateng. Mycket bra Boateng. Lekstuga Boateng. Okej, första halvleken, alltså 2-1. Helt okej. Fick en tuff start. Han gjorde två mål direkt och han var faktiskt effektiv. Även fast det är svårt att försvara sig. Ni ser, han har haft tre skott på mål. Gjort två mål, vi har haft ett skott, vi har varit effektiva. En nick från Cristiano Ronaldo. Men okej, okay, andra halvlek, nu kör vi. Det här läget gillar jag inte. Nej. Boateng är mycket bra. Vinner nu. Ronaldo, du har den. Sådär ja. Kommer jag åt fel knapp? Den var inte bra. Det där var ingen bra passning. Han gör bara samma sak. Jag springer ut mot kanten och springer förbi min back som joggar och försöker slå sig på ett instick. Nu är det kört. Nu är det godnatt. Bra Marcos Alonso. Bort med den, Alonso. Vi har alltså 25 minuter kvar tills vi får ta tvåhandsgreppet. 25 minuter kvar. Mycket bra Alonso. Nu kör vi kontringsläge. Messi. Kom igen Messi. Nej, jag känner att det enda jag kan göra just nu är inlägg. Alonso, inlägg mot Ronaldo. Ronaldo, inlägg igen! Vi har inläggstekniken igen! Det här är helt sjukt som sagt. Jag har typ aldrig gjort inläggsmål i det här spelet. Men idag, med en hand i den här matchen, jag gör det två gånger i samma match. Ronaldo, det är alltså enhandstekniken som är det vinnande konceptet för inlägg. Och titta på det där. Titta på det här, vi är med i matchen 2-2. Vi kan inte försvara, men vi kan anfalla. Vi har våra superinlägg. Bra Vidal, nu kör vi mot ledningen. Comebacken är sann. Alonso, dubbel assist Alonso den här matchen, kolla han. Stjärna alltså Alonso, dubbel assist den här matchen. Jag känner dock att jag börjar få riktigt ont i mina händer. Kan vi göra en till? En till, Alonso! Alonso igen! Titta! Byt. Inte för mycket. Nej. Vilket försvar av Boateng! Är det inspark? Nu går vi på inlägget igen. Vi har det vinnande konceptet, vi har våra inlägg. Piszek, titta. Du behöver inte ens dribbla. Han har bara sin vanliga kroppsfint. Piszek. Men 10 minuter kvar. Håll i det här. 10 minuter kvar, grabbar. 10 minuter kvar. 10 minuter kvar.
10 minuter kvar! Han missar. Och vi är kvar. 8 minuter kvar tills vi får byta till ett tvåhandsgrepp. Kom igen nu. Det sjuka är dock att vi har gjort 2 mål. Jag kan fortfarande inte tro att det är sant. Vinden, Ronaldo. Du har varit kung i luften. Bra, titta på det där. Titta på det där. Byt, gubbe. Mycket bra. Vi behöver få in teknikerna. 5 minuter kvar tills tvåhandsgreppet kommer. Och då är du körd, min kära turk. Då är du körd, det kan jag lova dig. Bra Boateng. Mycket bra Boateng. Bort med bollen. Bort med bollen. Så ja. Nu kör vi. Lugnt och fint. Bort med bollen. Vi har 2 minuter kvar. 2 minuter kvar. Okej. En minut. Håll i det här. Sista minuten. Boateng. Nej, du skojar med mig. Precis i 80 minuten gör jag mål, men vi har 10 minuter kvar och nu får jag köra med båda händerna. Kom igen nu kör vi. Men det är så typiskt alltså. Färma med den, vad är det för returen lämnar egentligen? Upp på offensiven känns det konstigt att spela med båda händerna. Nej, är det för hård. Det är skillnad i försvarsspelet nu. Nej. Det var fan bättre med en hand alltså. Kom igen nu, sista chansen. Nej. Nu då. Hörna. Kan vi få en specialhörna? Mot Ronaldo. Kan du göra en hattrick? Ett nick hattrick? Sokratis! Vi gör målet! Sokratis, din grekiska gud! Yes! Vad gott. Titta på det där, Sokratis! Papastopoulos Sokratis, och det är fortfarande tillräckligt kvar. Vi har chansen att vinna den matchen. Kom igen nu. Nu kör vi, sista anfallet. Upp med hela laget, all out attack. Nu kör vi. Suarez, du har bollen. Messi, du har bollen. Kämpa, Messi. Kom igen. Bra. Mycket fint. Vidal, Arturo Vidal! Vi har målet! Arturo Vidal gör målet 4-3 i det sista skottet för matchen. 4-3. 2 mål i 90-åldern. Det är slut. Försvara, sista sekunderna. Försvara matchen bara. Vi har det här, grabbar. Lugnt och fint. Och där är det slut. Vilken match. Alltså, det här, jag kan inte tro att det är sant. Alltså, vi vinner. Okej, 3-2 med en hand. Han gör mål i sista anfallet. Vi gör 2 mål, 2 inläggsmål. Och sen i 90:e kvitteringen. Och Vidal i matchens sista skott. Matchens sista touch i princip. Arturo Vidal. Kolla på det där. 90:e Sokratis, 90:e Vidal. Och vi har vinsten i den här matchen. Jag kan inte tro att det är sant. Han var... Okej, jag ska erkänna. Han var inte den bästa jag mött. Inte heller det bästa laget. Men ändå, det här är alltså division 1, grabbar. Division 1. Och ja, Mr. Baybert. GG får man säga. Okej, det där var sjukt. Alltså, jag trodde jag var ute för räkning när han gjorde 2-0 där. Och jag hade bara en hand. Jag kämpade med greppet. Det är alltså min första match någonsin med en hand. Så jag har inte liksom tränat ihop något grepp. Utan det var bara ren vilja att komma tillbaka där till 2-2. Med 2 inläggsmål. Alonso till Ronaldo. 2 repriser. 2-2. Han gör mål. 3-2 sista anfallet med en hand. Och sen 2x90. Det där går till historien, grabbar. Det där går till historien. Vill ni se fler channels som den här på min kanal, så droppa gärna en like och subscribe också om ni inte har gjort det. Så tusen tack för att ni kikade in. Och som alltid, på återseende.